11-16. 11-16. Säger den. Utveckla och förenkla. Och detsamma. Så vi har A där. Nej, jag vill ha blå nu. Därför börjar vi börja blå. Okej, A. Vi har 5x upp till 2. Sätter här med 4. Det ska vara 2 där. Vi har 2 i parentes 2x. Sätter här med 3. Parentes. Och sen multiplicerar med x. Sätter här med 5 i parentes. Okej. När ni har sådana här problem, så jag skulle föredra att det sista ni ska göra är den här. De som är utanför parentes. Så vi gör den här 5x upphöjt till 2. Så 3 med 4. Och sen tar vi en lång parentes sådär. Och sen vi multiplicerar in dem. Så det är 2x upphöjt till 2. Och sen sätter jag med 10x. Sätter jag med 3x. Adderar med 15. Så. Alltså negativ 3 multiplicerar med negativ 5 är positiv 15. När ni är klart med den så ni kan multiplicera in igen. Så. Negativ 8x kvadrat. Den här kunde vi förenkla. Det är 13. Så det här med multiplicerar med negativ 4, så vi har ju positiv 13. 13. Multiplicerar med 4, 2. 52. Så har vi positiv 52x. Så det här med 60. Därför. Den här då är det 52. Och det här är negativ 60. Så har vi negativ 3x upphöjt till 2. Adderar med 52x. Subtraherar med 60. De pratar där ute. Hoppas att ni hör inte så mycket. Där vi. Jag suddar bara. Okej. B. Vad säger B då? Vi har 3. Och sen parentes. A subtraherar med b i kvadrat, sen negativ 2, a minus b i kvadrat. Okej? I parentes i kvadrat. Okej, så vi räknar först de som är inuti parentes, så vi har a upphöjt till 2, subtraherar med 2ab, alltså därför är det kvadreringsregeln som gäller här, adderar med b upphöjt till 2. Sen vi har negativ 2 och sen kvadreringsregel fortfarande. Är det så? Okej, så har a upphöjt till 2. Så tar jag 2ab. Adderar med b upphöjt till 2. Så har vi 3a upphöjt till 2. Så tar jag här med 6ab. Adderar med 3b upphöjt till 2. Pratar för hög. Så tar jag med 2a upphöjt till 2. Adderar med 4ab, subtraherar med 2b i kvadrat. Negativ, positiv, negativ, ja. Då har vi a upphöjt till 2, bara för dem. Och den vi har negativ 2ab för den andra. Sen vi har adderar med b upphöjt till 2.